Välkommen till resmålet Swedish Lapland. Här finns välkända reseanledningar, en rik arktisk kultur och storslagen natur. Här finns också en besöksnäring som behöver stärkas. I Swedish Lapland finns hundratals små besöksnäringsföretag. Och när vi säger små så menar vi pyttesmå. Oftast är man bara en eller ett par personer i företaget. En besöksnäringsföretagare behöver kunna ta emot besökare samtidigt som den ska kunna lagen, sköta redovisningen, vara kundcenter, göra underhåll, locka besökare, produktutveckla, vara hållbar, ligga i framkant digitalt, lösa bemanningen och fixa så att transfern synkar. Det blir fort mycket. För att tillsammans med näringen möta utmaningar och möjligheter sjösatte kommunala och regionala främjare det gemensamma projekt Business Capacity Development in Swedish Lapland. Affärs- och marknadsutvecklare stod redo i varje kommun och alla företag var välkomna att delta. Målet var tydligt. Långsiktig hållbar tillväxt. Näringen skulle nå längre, sälja mer och öka konkurrenskraften. Vi skapade marknadsgrupper. I dem jobbade vi med företagen, mot reseåterförsäljare, flygbolag och agenter. Vi deltog på mässor, gjorde säljturnéer och bidrog till etableringen av nya flyglinjer. Vi gjorde 220 visningsresor för återförsäljare. Travel Trade-portalen lanserades. Affärsutveckling erbjöds genom ASSL, vårt program för kompetensutveckling. 404 företag tog del av en eller flera kurser, workshops och webbinarier. Vi satsade på ett starkt varumärke. Vi gjorde innehållet själva, i egna kanaler och hårt nischat. I all kommunikation var och är utgångspunkten välkommen att dela vår arktiska vardag. Den genomsyrar all text, bild och film som skapas. Ett nytt sätt att bearbeta marknaden digitalt rullades ut. 83 företag deltog i 142 kampanjer. Framgången var omedelbar. Vi halverade kostnaden för räckvidd redan första året och har sedan dess sänkt annonskostnaden till nära noll. Projektets digitala kampanjer nådde fler än 32 miljoner människor. Precis när framgången var inom räckhåll slog pandemin till. Resenärerna försvann, flygen stod stilla och världen stannade upp. Företagarna gav inte upp. Projektet ställde om. ASSL Upgrade var en akut insats som gav hopp. Genom hela pandemin höll vi kontakten med marknaden. Tack vare att vi själva kunde fortsätta producera innehåll i världsklass tog Swedish Lapland positioner när andra drog tillbaka sina kampanjer. Pressbearbetningen fortsatte. Totalt gjorde vi 328 pressresor. Det betyder att minst en journalist per vecka var på plats under hela projekttiden. Säljeventet Swedish Lapland Summit föddes. Två nummer av The Arctic Lifestyle Magazine gavs ut. 125 filmer som berättade om vår arktiska vardag skapades. De väckte nyfikenhet och fångade tittare världen över. Marknadsbearbetningen har lett till ökad kännedom och ökad reslust till Swedish Lapland. Varje krona företaget satsade på digitala säljkampanjer förvandlades till 27 i försäljning. Företagen som var med i projektet återhämtade sig snabbare efter pandemin och utvecklades starkare. Totalt deltog 553 företag. Vi vill tacka för förtroendet. Tack till finansiärerna. Ni bygger ett bättre samhälle genom att stödja besöksnäringen. Tillsammans skapar vi hållbar tillväxt.